här är så sjukt bra, jag älskar ju det här. Det är ju fullt ställ från början till slut. Ett monster! Ja, men ni måste köpa biljetter och gå och kolla på Snövit. Det är så himla kul, man blir överraskad i varje karaktär, så ska jag kunna säga. Barnen skriker och skrattar av glädje och vi vuxna gör detsamma. Svinbra. Nej, men liksom för alla åldrar. Ja, alla familjer. Ja. Missa för guds skull inte Snövit the Musical. Sjukt bra, köp biljetter nu.